Klart. Ett. Två. Kör. Då var det väg då i kvällens andra lopp. Nummer 4 Mr. Top startar bra till ledningen. Utifrån kommer 5 Uncle Michael. Där bakom följer nummer 1 Amper Boy, 2 Turbo Express. Snabbast från tillägg nummer 10 Mary Jett som är framme som femte. Har utvändigt 11 Ålundas Herman. Galopp i starten för nummer 12 Högstena P. Då är det galopper i kön. Dels på nummer 2 Turbo Express och även på nummer 8 Lynda Frontline. Ur den första kurvan med nummer 5 Uncle Michael i ledningen. Diskvalificerade nummer 8 Lynda Frontline, Josefin Ivehag och nummer 12 Högstena P Sofia Jakobsen. Ledande 5 Uncle Michael har passerat första 500 på 20,4. Fram först i andra spår nu nummer 11 Ålundas Herman. Fram i rygg på ledaren 4 Mr. Top. Som fjärde följer 1 Ampe Boy. Där bakom i spåren har vi nummer 10 Merjet som hänger i tredje spåren bit ner i fältet. Ledande 5 Uncle Michael passerar varvet på kilometer. Diskvalificerad nummer 2 Turbo Express Elinor Wiklund Rudqvist. 16,9 första 1000 på ledande 5 Uncle Michael har nummer 11 Olunda Särman utvändigt bakom på innerspår 4 Mr. Top. Favoriten 14 Precious Metal finns bland de sista i tredje spår på väg framåt nu när vi har dem ute på slutrundan. Drygt 800 meter kvar med nummer 5 Uncle Michael i ett par längders ledning följd av 4 Mr. Top som tredje nummer 11 Ålunda Särman. I vida spår attackerar nu nummer 14 Precious Metal som är framme som femma. Samtidigt som ledande 5 Uncle Michael passerar 500 meter på 16,7. Har nummer 4 Mr. Top bakom sig fram som trea nu nummer 14 Precious Metal som finns som första häst i andra spår. Som fjärde följer nummer 11 Ålunda Särman. Men det är tre hästar som går ifrån de övriga, kanske bara två hästar. Nummer 5 Michael, Uncle Michael i ledningen där bakom 14 Precious Metal. Det skiljer dryga längden när klockan ringer och det är dags för upplopp i ledningen. Vid upploppets början nummer 5 Uncle Michael. Där bakom kommer 14 Precious Metal i andra spår. Nummer 14 Precious Metal upp på utsidan om 5 Uncle Michael. 100 meter kvar, grepp för 14 Precious Metal. Det blir femte raka segern för nummer 14, Precious Metal. Preliminärt resultat lopp 2, Montelopp. Preliminär segrare 14 Precious Metal Åsa Svensson för nummer 5 Uncle Michael, Linda M. Eriksson och 4 Mr. Top Emily Knutsson. Preliminär ordningsföljd 14 5 4.
Precious Metal är uppförd av Petra Björkman i Torsåker, ägd av PBT Trotting AB Halmstad, tränad av Camilla Stenman och riden av Åsa Svensson. Vi har hela kretsen kring Precious Metal i vinnarcirkeln. Dags för prisutdelning. 1 staket brukar man säga. Den häst har 5 raka segrar och det har Precious Metal nu. Samtliga tagna i Monté och samtliga med Åsa Svensson. Efter fjärde omstarten kom den femte och var det du som gjorde fel? Ja, för det var inte bra. Vad hände? Jag var för tidig. Hur mycket påverkas allt runt omkring både hästar och människor när det blir så mycket strul innan? Ja, både hästar och folk blir väl irriterade sådär, så att det är inte bra. Absolut inte. Och ni monterar sig, vad kan ni göra för att undvika sådana här incidenter som ändå får säga att vara? Ja, jag vet inte om det är utbildningarna brister i, men något måste göras, för så här får det inte fortsätta vara. Kan det underlätta om man har 5 hästar på varje volt? Är det någonting man borde använda sig av som trobbarna? Ja, men det görs det också. Men jag tycker de startar där med ibland. Så att, jag vet inte, men vi måste jobba på det. För det måste bli bättre. Så här får det inte vara. Var det lite svårt att ladda om mentalt när själva starten kom iväg? Nej, man laddar ju för varje gång. Men visst, det är ju psykiskt jobbigt. Det var närpress där idag. Helst när man är så stor favorit. Hur mycket kan man lita på att den här killen gör ett grymt sista varv och går runt om egentligen? För det såg ut som att du red som du hade den överlägsna hästen. Ja, jag fick, visst jag gick i tredje, men jag hade ändå rygg där och jag har respekt för några som var med där framme, så att, jag vill inte vara för långt efter dem. Kände du att det var lite fara på taket någon gång? För den sista sväng så såg den lite småsig ut. Ja, men det brukar han göra. Då är jag inte orolig. Han tar i sen. Igår är du Poison Composite. Då är du den här. Det går hyggligt nu. Ja, jag nyper mig i armen alltså. Det går riktigt bra. Väldigt... Stort grattis. Tack. Mr. Peter Arnqvist. Vilken siden elegant rest du har. Ja, den är snygg. Du ska ut och köra i lopp 4. Hur känns det? Det känns bra. Är det bra chans på Jantom KP? Ja, det har jag tyckt det var ett jämnt lopp. Diplomatiskt. Vad säger du om den här hästen då? Nej, det är helt otroligt. Varför tog det så lång tid innan ni provade Monté? Ja, men det är ju på grund av det som hände idag. Ja. Med omstarter och sånt? Ja, de som håller på med det tar ju död på spotten själva. De vill ju inte hålla på med det för de är så dåligt pålästa. Så du ville ha lite skärpning där? Ja, det tycker jag. De skulle vara med och stå och titta vid sidan om även när det är vanliga sulkelopp då, och se var de ska vara någonstans och vad linjerna är. Det är ju SM i Monté för svenska hästar i oktober här. Det är 250 000 i första pris. Din häst har ju inte så mycket pengar på sig. Men skulle du kunna vara lite spekulant på anmälan då? Ja, det kan man göra. Nu har vi poäng också, så att något av de här stora loppen kan man ju prova, tycker jag. För det är så dåligt med pengar i de vanliga monteloppen. Stort grattis du. Tack så mycket. Vi applåderar nummer 14, Precious Metal, som tillsammans med Åsa Svensson vinner lopp nummer 2. Segrifiering lopp 2, Montelloppet. Här kommer Precious Metal, tränad av Camilla Stenman och riden av Åsa Svensson.